Går vi tillbaka 40 år i tiden när Jonas Sjöstedts parti hette VPK, Vänsterpartiet kommunisterna, så var den svenska arbetaren så att säga hjälten inom hela vänstern. Men så hände något märkligt, oklart riktigt hur det gick till. Den tidigare hjälten blev plötsligt detroniserad. Över en natt ungefär var han förvandlad till något att förakta. Med honom var nu allting fel. Han hade fel kön. Det var ju en man. Han hade fel hudfärg. Han var ju vit. Han hade fel sexuell läggning. Han var ju heterosexuell. Han hade fel etnicitet. Han var ju svensk. Och han hade fel åsikter. Han var nämligen rasist. Om Vänsterpartiet eller VPK någonsin varit ett arbetarparti kan diskuteras. Men idag är det i varje fall uppenbart att det partiet inte bärs upp av svenska arbetare eller tar tillvara deras intressen. Var tror du att Jonas Sjöstedt bor? Ja, inte i Sundbyberg och inte i Tensta. Han bor...